Hallå igen, det är torsdag och jag är i Stockholm. Kom hit igår och ska vidare till Gotland imorgon. Det ska vara i en vecka ungefär. Bestämde mig för någon dag sedan bara. Det är så fint väder här nere, men inte riktigt där hemma i Östersund. Så ja, det är bara skönare att vara där och träna. Och nu har jag möjligheten att göra det för min bror jobbar på Gotland i sommar. Så får jag hänga lite med honom också. Så ja, jag är i Stockholm, men det betyder inte att jag kan sluta träna. Så jag är faktiskt på väg till skidstudion som ligger här vid stadion i Stockholm. Och jag har fått låna av Joakim Rönneback som driver. Kan rekommendera starkt för er som vill få lite rullskidträning på band i Stockholm. Riktigt bra. Jag kommer lägga in en länk här under vem man ska kontakta och hur. Like the blunts up when I walk in the building. Hit it, baby. Så det här stället ligger nere i källaren här på en adress på Valhallavägen. Det är lite labyrint för att ta sig in, men det är det värt. Jag har inte åkt rullskidor i Stockholm. Och det är väl kanske inte det roligaste att göra. I alla fall om man går mitt i smeten och ska försöka ta sig ut. Men ja, det här är ju ett väldigt bra komplement att ha möjlighet att åka ut. Så ja, jag ska köra lite intervaller tänkte jag. Hålla det hyfsat kort, men det blir lite längre intervaller. Fortsätter på det spåret, nu ska vi se här. Så, då var vi inne. Och ja, jag tänkte köra lite varierat. Klassiskt och stakning. Vill fortfarande inte överanstränga armbågarna så här tidigt. Det gjorde jag som sagt i fjol och hade lite halvont. Egentligen halva sommaren och fick gå på smärtstillande på tävlingar och lite sånt. Men ja, som sagt, om man bara börjar lite väl aggressivt i fjol tror jag. Så ja, om man bara börjar lite lugnare och låter det jobbar in det liksom, så senare och allt sånt vänjer sig, då ska det gå bra. Så det är det som är tanken nu i år. Och ja, jag testar att övergå till svenska igen. Jag har fått lite hat i kommentarsfältet. Men jag kan nog köpa det. Det blir mer naturligt att köpa svenska. Även om jag liksom pratar flytande engelska så blir det inte lika naturligt kanske. Och ja, vi testar. Jag har ju märkt ändå att tittarsiffrorna går ju ner när jag pratar engelska. Så det kanske lyfter igen nu då. Vi får hoppas på det. Så får jag väl lägga lite extra tid på att lägga in undertexter igen. Men det får jag väl bara bjuda på då. Så ja, jag ska byta om här så kör vi igång. Ja, då var jag färdig ombytt. Det är egentligen bara kick som man behöver och bokstäver. Rullskidor finns här. Sen är det bara kicka in på den här. Och nu ser jag att Johannes Eklöf har varit här och kört precis innan. Så ja, jag vet inte om jag vågar köra det här. Det är säkert något brutalt pass. Så ja, jag tänkte köra 6 gånger 10 minuter. Så ja, det blir bara bygga en grund liksom. Det är det handlar om nu i början. Så jag ska försöka lägga in lite klipp på när jag kör här. Men det blir lite blandat diagonal och stakning. Men
får vi se hur det känns. Jag har inte kört några intervaller innan. Jag har bara kört lite längre pass, men jag har lyckats hålla armbågarna borta från att det är för ont. Det första passet började faktiskt göra ont, men sen så har det liksom, ja, jag tror jag har vant dem på ett bra sätt i år. Det blir lite abrupt med liksom att det går från noll träning till att börja träna fullt, men då får man anpassa lite och kanske inte staka alla backar. Men sist så kändes det bra trots att jag stakade överallt, och jag höll nästan 19 km i timmen i snitt på ett 4 timmars pass, så att det börjar ta sig ändå. Ja, jag kör igång, så ska jag försöka filma lite här från passet. Okej, nu är uppvärmningen klar. Och jag håller på att ställa in lite för första intervallen. 6x10 så första. Jag ska testa 10% 10 km i timmen. Det är lite av en standardintervall. Får se hur det går nu då. Som sagt, första intervallen så jag kan väl spränga mig, men jag får hålla koll lite på pulsen så inte den sticker iväg alltid mycket. Men ja, så kickar vi igång där. Okej, första intervallen gjord. Alltså jag har inte så hög puls, men det är slitsamt det. Det är så jävla varmt. Det är en liten airconditioner här. Så det är ändå har det kommit. Ja. Nej, men det var ändå bra känsla. Det är ändå, man får ju en tankeställare när man nu har jag knappt tränat liksom. April, maj. Bara hållit igång lite. Och ändå så känns det så här. Man börjar fundera på hur mycket man behöver träna. Men nu ska jag inte tänka på det för mycket. Men ja, det är en bra första. Nu ska jag köra på klass lite. Det är alla. Så ja, jag ska nog köra på samma lutning och sen. Det är lite skönare att köra på högre lutning när man diagonaler. Det blir 12% i km i timmen. Och ja, 1 av 6 gjorde. 5 kvar. Typ lite på. Skönt med lite sån här effektiva pass. Jag tror att det som är
att det känns liksom OK nu, det är... Jag tror att i och med att jag har hållit igång liksom, kört lite löpning och lite skier och lite sånt, kanske varannan dag, verkligen inte någon elitträning, men grejen med det är jag tror att man behåller den här liksom, ska jag säga, flåset. Men jag tror att skulle jag köra de här intervallerna, om jag kör de här mitt i sommaren och så kör jag 3 timmar, då har jag inga problem att genomföra det. Det tror jag att jag hade haft lite mer nu. Alltså inte samma uthållighet och sen kunna pusha på. Det är ju inte det man tränar för på vintern. Då vill man ju kunna pusha hårt efter att ha kört, tävlat i några mil. Och sen så börjar det avgöras på slutet. Så jag tror det är mest där man tappar, för man får inte de här långa passen när man härdar sig. Men ja, det är det vi håller på att jobba på hela sommaren, så det är dags att fortsätta med det. Det var första delen inte var rakt över. Och jag hade lite lägre puls, och kanske beror på att jag sprungit lite mer. Jag vet inte. Jag kände faktiskt lättare över startningen. Så ska jag lägga in någon startning istället för ja, det får se. Men så har vi fått lite en uppdatering här på hur det går, så ska jag göra klart passet här, så hörs vi när jag är klar. Ja, det var det. Passet är genomfört och ja, då har jag bockat av mina första rullskidintervaller för säsongen också. Så det känns ju bra. Blev lite tuffare än jag först sa. Så ja, jag körde lite varierande. Två stakning, 2 diagonal uppför och sen avslutade med 2 platta stak. Fick lite fart och slapp slita i uppförsbacke hela passet. Men ja, som sagt, skönt att vara igång. Nu drar jag till Gotland imorgon och där är det inte många höjdmeter. Jag såg Lager 157 var där på läger nu och de hade väl kört någon 100 km tur med 210 höjdmeter, så ja, man kommer ju inte få någon backsträning, men det är faktiskt en av de grejerna jag kände lite från säsongen, att jag inte riktigt var så lika vass i alltså platsstakningen. Tyckte ofta fick slita mer än jag borde, medan backarna där liksom, där hade jag ju ändå bra nivå, men just på plattan, jag hänger ju med, men jag tycker att jag får inte den här flytet och bara kan glida med liksom, som man, eller glida med, men man borde ju inte behöva förta sig liksom. Ja, så det blir väl lite fokusområde i år att kanske inte bara köra intervaller upp, för även om man tror att det är liksom bättre träning, men det är en annan grej att staka på platten väldigt fort, så det behöver tränas sport så. Och ja, jag känner ju det också, jag är
Jag är lite tyngre nu än vad jag var under säsongen. Så jag känner mig lite som en buffel där på diagonala intervallerna. Men lite så här kantig. Men ja, det är ju inte diagonala tävlar i första hand. Så det får väl se ut så än så länge. Men det blir ju bättre när man väl kommer ut på snö oftast. Så ja, skön pass. Nu ska jag svida om här och så börjar jag röra mig hemåt igen. Så vi ses.